Lungorna är väldigt känsliga organ. När man blir en donator och avlider så ligger man ofta i respirator. Respiratorn kan också ge lungskador. Och det faktum av att donatorn är hjärndöd gör också att det blir en akut lungskada i lungorna. Och de här anledningarna kan då göra att vi inte kan använda de här organen eller de här lungorna för transplantation. Med lungtransplantation så har vi då gjort mycket prekliniska försök där vi har behandlat skadade donatorlungor med stamceller. Då behandlar vi dem utanför kroppen, någonting som man brukar kalla för ex vivo, när man har lungan utanför kroppen då och ventilerar och perfunderar, så man cirkulerar, lungan är så att säga både cirkulerad av en blodblandning samtidigt då som att man lungan andas. Och i den här situationen har vi då tillsatt stamceller och kunnat visa att stamcellerna kan reparera vissa skador då på de här lungorna och göra dem så bra så att man skulle kunna använda dem för klinisk transplantation. Om man tittar på det som är gjort i prekliniskt, så det som vi har sett där och vad man då skulle kunna tänka sig att man kan förvänta sig också i kliniken, det är att vi kan få fler vitala organ för transplantation, det vill säga att tillgången på vitala donerade organ skulle bli större, så fler skulle få möjlighet till en transplantation. Det är ju alltid så svårt att säga, och forskning tar alltid lång tid och forskning måste ta lång tid så att inga fel begås och att ingen människa eller ingen patient utsätts för någon risk. Så jag vågar inte riktigt säga idag vad tidsramarna är, men jag skulle kunna tänka mig att det är inom några år.